Kom, sitt på min axel. Sitter du fast? Du är fri. Var är du? Oh my goodness! Oh, fuck it up! Yes! Minecraft time! Minecraft time! Hej allihopa, det är Simon Sjöberg och välkomna ska ni vara tillbaka till min YouTube-kanal. Jag bara med där hemma för mig. Det är bara fint. Och välkomna ska ni vara tillbaka till Minecraft time. Vi är nere i Nether där jag lämnade er igår. Och jag har byggt en portal här för att ta mig upp på en ny plats i övanvärlden. Jag är lite nojig för att det här spöket har varit här och dödat mig tidigare. Nej! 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 Så, Kings! Är ni redo? Jag är redo. Spöket! Fuck you, spöket! I'm out of here! Vänningen är utlidlig! Var är vi någonstans? Okej, jag ser vatten. Jag ser lite... Ja, det här ser ju nästan ut precis som där jag brukar bo. Det är ju typ ingen skillnad. Vad fan är det här? Jag hoppas på att komma till något helt nytt ställe. Ja, vi har i och för sig öken här på det här hållet. Där har vi öken. Vi har även... Det här i och för sig savannträd. Det har jag faktiskt inte hemma. Savannträd. Åh, nej. Solen är redan på väg ner. Jag har ingen säng med mig eller någonting. Hästarna! Hallå hästarna! Borde jag bara gräva mig i det hål att liksom ta skydd i under natten? Jag ser svampträd! Är vi nära det här träsket som vi var... När jag var ute och utforskade och var fett långt bort. Då var vi vid sådana här svampträd. Så det kan ju vara att vi har hamnat där. Jag vet inte hur långt bort i den vanliga världen vi har hamnat. Jag har faktiskt ingen som helst aning. Det jag vet är att jag ska bygga mig en yxa i alla fall. Nu har jag inte något mer... Jag har inget järn med mig mer än... Oh my goodness! Jag vill inte dö. Det vore ju så himla tråkigt. Precis. Precis kommit igång för tusen. Jag vill ha lite sånt här trä i alla fall, för det här har jag inte. New materials! Ah, very nice! Kan vi ha lite sånt här exotiskt träd i vårt hem sen? Det kommer ju bli jävligt trevligt det. Jag måste bara, jag måste bara hålla koll här. Så, jag har inte med mig någon sköld heller, det var också jävligt dumt. Fåret! Det åker också på det fåret! Jag måste ju vara lite vaksam här, för vi vet ju inte var när det kommer bad guys, så att säga! Usch! Nej! Det kan komma upp! Bort! Usch på dig! Hur hittar ni mig ens? Luktar jag så mycket? Jag måste ju också bygga någonting vid min sån här portal så att jag faktiskt kan hitta hem sen igen. Hur fan ska jag säga den på håll? Det är verkligen frågan. Det är bra, det är ju vatten här runt omkring så jag skulle kunna bygga bara ett jättehögt. Typ ett högt torn bara. Så bygger vi bara en jättehög sandpåle och sätter en liten lykta på där. Så kommer vi se den på håll som en liten beacon in the night. Det är bra. Okej. Jag gör väl det här på det här. Här är ju en naturlig liten... Bygger den rakt upp här, då borde jag kanske kunna hoppa rakt ut sent. Vi testar! Sand! Åh hej! Åh hej! Åh hej! Åh hej! Jävlar, jag är högt upp nu. Nu är jag högt upp! Gistanes! 4, 3, 2, 1. Woo! Vilken overview vi får här nu, då kan vi kolla. Vi ska ju inte på det där hållet, för där finns det ju ingenting. Det där är ju bara, det är bara vatten, vatten och mer vatten. På det där hållet har vi väldigt mycket sand, det är öken. Det, ja, är det bra? Är det bra att utforska öken? Finns det någonting jag vill ha där? Hitåt verkar vi ju ha savann. Det är bra, vi är ändå mitt emellan tre olika liksom. Det är vatten, savann och öken. Och sen så på det här hållet har vi ju andra träd. Det är ju stora, tjocka träd. Jag vet inte vad det är för träd. Om det är vanlig... Är det ek eller är det någonting annat? Och vi har svampträden. Så att det är potentiellt swamp på det hållet. Och ditåt vet vi inte. Så att det finns ändå ganska mycket att gå på här. Vilket är ju trevligt. Kommer jag kunna ta till mycket fart för att hoppa ut och inte landa på dem där? Borde jag bara stanna här uppe tills det blir dag? För jag menar, titta hur mycket snusk det är här. Det är ju fullt där. Creepers, zombies... Jag ser skelett, jag ser får, spindlar, en där endosnosk. De är i och för sig snälla så länge jag inte tittar dem i ögonen, men vad fan, det är svårt att låta bli. Man tittar folk i ögonen, det är ju otrevligt att inte göra det. Nu måste jag ändå vara tillräckligt långt ut, här måste jag vara fin. Kan jag göra min båt och ro ut i vattnet, vad händer då? Jag är redo! Jag hoppas jag är tillräckligt långt ut. Det ser risky business ut. Hur vet jag, vad kan jag få veta vad klockan är? Det hade varit jättefrevligt att veta om det snart är på väg i dag eller inte. Vi beger oss. Nej, det gick ju bra. Okej, det var ingen fara, det var lugnt. Förhoppningsvis hittar vi ju tillbaka hit nu när vi lämnar denna. För nu har jag ju byggt min höga trampolin här. Off we go on a new adventure! Vänta.
On a new adventure! Fråga mig inte om hatten. Jag är som inte bekommer rensa ut sitt förråd. Jag stal den. Det är förväl en pirathatt. Jag tyckte det var passande när vi ska ut och utforska. Det är min utforskningsmössa. Vi måste iväg. Tjocka träden. Det är så här darkwood. Eller vad är detta för något? Varför är de så tjocka? Det här måste utforskas. Jag ser spindlar. Jag ser allt möjligt snosk. Jag försöker bara hålla mig vid liv tills det blir dag. Usch på dig, jag vill utforska träden. Ro, ro, ro min båt. Iväg från allt det snosk. Det där såg som en sån liten lejonkungen-klippa. Det finns så mycket att utforska. Jag vet inte var jag ska ta vägen. Jag har ju lejonkungen-klippan. Vi har swamp. Vi har tjocka träd som jag inte vet vad det är. Den borde jag definitivt hugga. Och vi har ju det här hålet här. Hallå? Här fanns det ingenting. Grottor har vi sett tillräckligt av. Jag ska ut och utforska de här tjocka träden. Med yxan i högsta hugg. Captain Jack Simon! Lejonkungen klippan! Jag kommer tillbaka till dig. Oj! Jag måste för övrigt ta koordinaterna hit. För annars kommer jag aldrig någonsin hitta tillbaka. Okej. Dags att utforska de här tjocka träden. Det kanske inte är något spännande. Jag vet inte. De är så fruktansvärt tjocka. Vad är ni för något? Vad är det här för träd? Är det darkwood? Jag vet inte riktigt vad det är för skillnad på det allt. Oh, dark oak log. Yes! Yes, där ska vi ha. Oj, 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 vi ska ha detta. Det kan man göra snygga saker av säkert. Ni kommer få ett sånt jävla epic hus sen när jag har samlat på mig allt detta materialet. Målet med detta avsnitt är ju bara att samla så mycket bra saker som det bara är möjligt. Vad som ramlar den här? Ett äpple. Apples! Yes, give me them apples, please. Samla så mycket material som möjligt och utforska vad vi har på den här sidan eftersom vi kommer kunna lätt komma tillbaka hit. Chickens. Come on, chicken! I'm sorry, chicken! I'm sorry! Vi behöver mer mat, för jag vet att den här maten jag har nu, den kommer att ta slut. Och den kommer att ta slut snabbt. Ja, I know me. Jag borde ha haft med mig mer mat, men jag får väl... Oj då, jag får väl fånga saker på vägen. Vad är det här för något? Mer äpple! Nice! Take me down to Swamp City. Titta vad tjocka de här träden är, det är ju helt sjukt. Man ser ju knappt igenom. Show me something epic now, please. Men som sagt, de här träden finns ju väldigt nära vår portal. Så att komma hit och hämta sånt träd, det kommer inte bli något problem för framtida byggnader och så vidare. Speciellt inte när jag har byggt min... järnväg nere så vi kan åka. Fan, den här hatten sitter knasigt. Så att vi kan åka mellan portalerna lite snabbare. Mitt mål är att bygga sånt som Hampus här, att man trycker på en knapp och sen bara fuff, skickas man iväg. Både döda fler får. Jag kan bygga en säng så att jag inte börjar alldeles. För dör jag nu, då börjar jag ju hemma i mitt vanliga hus. Och det är ju väldigt långt härifrån. Come on chicken, I need you. I'm sorry, chicken, I'm sorry. I need you, I need to eat you. Oh, I see the chip. The cheapies! Come on, cheapies! Oh my god, det är två stycken svarta får. Då kan vi nu bygga en svart säng. Very nice! Hej fåret! Jag är ledsen. Här är ett till brunt får. Jag är ledsen! Oj, vad mycket svarta får det var här. Fyra svarta får, är inte de ganska ovanliga? Hej! Jag är ledsen, fåren! Jag är ledsen, kom igen! Jag är ledsen! I'm so sorry! But I need you, I need a fur! Kom igen! Yes! Här har du, rakt i röven. I'm sorry, okej, jag ska inte döda flera av er nu. Här borta har vi dock kor. Jag är inte den som är den, lite beefy gott. Hej, I'm so sorry. Jag fortsätter väl bara iväg. Det kommer ju bli precis som vanligt skitsvårt att hitta hemifrån. Men, vad fan. Jag har koordinaterna, i värsta fall så blir det bara en väldigt lång resa för min del. Ni behöver inte säga det, jag kan faktiskt klippa bort att jag bara är ute. What is all this? What is all this? What is this? New recipes unlocked! What is all this? Vad är det för något? Kelp! Vad är kelp för något? Vad gör jag med kelpen? Fräsken bådar ju inte gott, där finns det. Jag har ju stött på häxor och allt möjligt snusk i dem innan. Men! Vi är här för att utforska! Utforska hatten är för fasen på! Kan jag på något sätt ha hatten på mig utan att ha hörlurarna på mig samtidigt? Kan jag ha den så här? Det här måste ju se väldigt roligt ut. Fan, jag kan inte ha hatten på mig annars. Det är skitunt. Okej! Äventyret fortsätter! Vi måste passa på nu när idag, för sen så blir det ju obehagligt och det vet vi om. Jag skulle utgå från att solen är på väg ner, för nu börjar det bli mörkt. Oh my goodness. Men det här är ju ingen bra spot att vara på så här nattetid. This is dangerous. Eller hur? Eller hur, fåret? Det är dangerous. Okej, jag tänker bara gräva mig till ett hål in här. Okej, jag har byggt in mig i berget.
Och jag har redan alldeles för mycket grejer med mig. Varför har jag med mig 64 stycken seeds? Det är ju skitkonstigt. Nu ska vi laga mat medan snusket utanför håller på och snuskar sig. Jag har kolbit. Och vi har kött. Jag hör ju lava så jag kan inte vara så långt ifrån liksom järn och såna grejer. Oj, här är det. En grotta. Oh my goodness. Borde jag vara rädd? Jag har hittat järn i alla fall. Det behöver jag. Det är fan bra. Det verkar inte vara något snusk här. Jag hör snusket, men de är nog. Det här är bra. Vi behöver detta för vår resa. Har man inte med sig det hemifrån, då får man lösa det på vägen. Här är kol. Det behöver vi också. Mycket bra. Mycket bra. Den som har toppat detta var om man hittar lite diamond här nere också då. Det är en lycklig i hjärtat med tanke på att jag förlorade mitt diamondsvärd nere i Nether när spöket kom och attackerade mig. Det gjorde mig mycket ledsen, måste jag ändå säga. Har man samlat och sparat och utforskat allt för att förlora det till ett jävla spöke. Vi går väl upp igen ur vår grotta. Jag måste ju kasta så mycket, jag har så mycket skit med mig som jag verkligen inte behöver. Jorden, den kan vi kasta. Har vi något mer jag kan kasta? Mina seeds behöver jag verkligen inte heller. On new adventures! Mina hörlurar kasar så mycket och min hatt också för den delen. Jag känner mig väldigt inbyggd här, ser ni mig? Fan! Vad är det här? Nu skiter jag i hatten. Jag sätter hatten här bak. Jag vet inte om den syns. Jag ser ett vitt får. Jag ska döda två stycken vita får till för då kan jag göra en vit säng. Hallå fåret! Fåret! Kom on fåret! Yes! I need you! Piglet! I will let you live today. It's your lucky day att jag har mat redan. Hey! Nej! Hur stöter jag alltid med de här fucking häxhusen? Det är andra häxhuset. Hur är det möjligt? Var är den snoskiga jäveln? Jag såg den. Är jag kapabel att besegra? Okej, häxsnosk. Jag tänker inte riska någonting. So you live today. But I will come back for you. Jag orkar inte slåss mot häxan. Det kommer bara sluta med att jag dör. Och då är... Jag har inte sovit än. Jag vågar inte. Wait. Physics! Det här, så det här funkar inte. Det kan inte bara vara en svävande liten ö mitt uppe i luften. Vi fortsätter utforskandet till fots. Vad har vi här då? Vi har lava. Nej! Melonen! Melonen! Jag behöver melonen! I shall take the melon. You cannot leave a melon hanging. Men som sagt, jag är inte intresserad av mer grottor. Jag vill hitta annat kul. I'm done with these fucking caves. Hopp, hopp. Up we go. Take me up to this little mountain. Woo, vad är allt detta för något? Jävlar, vänta, vad vibrant. Vänta, är detta djungel? Oh my god, jag måste ta reda på om detta djungel. Jag måste hugga ner ett träd. Is this jungle tree? What was this? Jungle logs! Oh my goodness! Jag har hittat djungel! Jag har hittat djungel! Oh my goodness! Oh, exciting! I am excited. Ooh. Oh my goodness! Oh my goodness! Djungel! Ah! Jag vet inte riktigt varför det är exciting. Men det känns exciting. Det kanske inte är svårt att hitta. Jag vet inte, men jag blir excited i alla fall. Oh my goodness, vad exciting. Hoppas jag träffar på något spännande. Vad är det där för något? Vad är det här? What is this? What are those? Vad är det? Vad är det för något? What are those? Är det djungelträds grenar eller whatever? Cookie? Vad är det för något? Fan, jag får mycket saker med mig. What are those? What is this? Cocoa beans! Woo! Cocoa beans! Exciting! I want them! Give me those cocoa beans! Fan vad vi ska baka och grejer! Into the jungle we go! Det känns som här kommer jag antagligen starta på riktigt mycket snösk nattetid. Men än så länge är det dag. And I am very excited. Det här är dock en bit ifrån min portal. Så det är, jag borde ju kasta mitt darkwood egentligen. Och samla på mig junglewood istället. För att mitt darkwood kan jag bara åka och hämta när fan som helst. För det är precis som min portal. Det här är ju mycket längre ifrån. Samma med det här. Det här har vi ju så nära. Och behöver jag ju verkligen inte ha med mig. Så har jag absolut saker jag kan kasta. Jag vill ha så jag kan plantera djungelträd. Där jag bor. I strandsnoppnäsarna. Strandsnoppnäsarna behöver lite djungelträd i sina liv. Det är så exciting. Det är så att ta sig fram här. Det är väldigt grötet. What? Man kan klättra på dessa. What? Jag kan klättra upp här. Very nice. Det där. Oh my goodness. Åh jävlar vad jag högt upp helt plötsligt. Vad hände? Hur kom jag upp hit? Jag tänkte jag skulle vara Tarzan och klättra. Kasta mig till den här delen. Det gick inte.
goodness, det är en papegoja. Vad ska jag göra med den? Hur fångar jag den? Hur fångar jag papegojan? Kan jag göra det? Kan jag fånga papegojan på något sätt? Parrots are tameable birds found in the jungles. Okej, hur gör jag det då? Feed the parrot more seeds until you can see a red hearts appear all around the parrot. Oh my god, okej, jag måste feed it seeds. Har jag några seeds? Jag har cocoa beans, det är inte seeds, men det är fan, det är close enough. Jag kan göra melon seeds dock. Det är det värt. Det är värt. Okej, birdie. Birdie. Hey, birdie. Hey, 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 buddy. Hey. No, no. Varsågod, varsågod. Oh my god, de är faktiskt slut. Vill du ha lite sådana här? Ut upp alla mina melon seeds utan att ge mig ett skit! Va? Fuck it, jag kastar alla mina sådana. Oh, jag kommer tillbaka, birdie. Kommer tillbaka. Varför har jag tagit på typ wheat seeds här? In this place. Varför kastade jag dem ner i min grotta? Jag tänkte att jag inte behövde dem. Jag hoppas fågelhelvetet är kvar här uppe nu. Okej, birdie. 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 Hej. Jag hör dig. Jag kommer. Jag kommer. Jag har seeds. Var är du någonstans? Vad ska jag? Yes! Den är tom! Oh my goodness. I tamed it. Kom och sitta på min axel. Sitter du fast? Du är fri! Var är du? Oh my goodness! Oh, fuck it up! Yes! Yes! It's me and the bird! Oh my goodness, vänta nu måste jag ju ha. Jag är kapten Simon! Med min tomma fågel. Oh my goodness! Nej, du fastnar väldigt lätt i trädet tycker jag. Vad håller du på? Vad gör du för någonting? Vad sysslar du med? Det var bättre om du satt på min axel. Vi har även detta. Bambu, I guess. Let's get some bamboo going. Inte speciellt mycket snosk i djunglen måste jag säga. Jag ser lite snosk typ där borta. Men i övrigt så är det ganska chill här. Är det för att det är så dense, då kanske inte kan spana här. Det var ju sjukaste träden. Okej, nu är jag är också råvils. Jag vet inte vilket riktigt håll jag ska gå på. Men vi fortsätter framåt genom djungeln. Där har jag en till, en blå. Jag har bara 6 seeds. Här. Hej. Fuck. Vad är det för något? Det är en creeper. Det är någon annan färg. Det är en djungelcreeper. Nej, fågeln! Fågeln, var inte nära den fågeln! Kom här, fågeln! Jag ska samla mat till fågelns kompis. Var är creepern? Nej, creepern är där borta. Den har lurkat iväg. Det är bra. Håll dig borta, ditt snusk! We don't want you. Titta, det är djungelsnusk. Det är djungelsnusk! Djungelsnusket! Bort med dig! Bort med dig, djungelsnusket! Det är lite läskigt för man är ju inte så... Man ser inte så tydligt var man är på väg här. Det är så mycket bara grenar. Mer djungelsnusk! Det är djungelsnusk! Djungelsnusket! Djungelsnusk! Du gör så ett jävla djungelsnusk då. Nej, nej! Parrot was blown up by creeper! No! No! Jag tog upp alla mina melon seeds utan att ge mig ett skit! Va? Oh my god, titta. Det enda som finns kvar av parrot. Det enda jag har kvar av min älskade fågel. Nej! Nu måste du där borta bli min vän. Jag vet att jag inte var en bra ägare till min gamla. Jag vet att du kanske såg det. Men jag kan vara en bättre ägare till dig, jag lovar. Jag bara samla lite mer. Grön. I promise. I shall protect you. Du måste bara lita på mig. Jag måste bara mata dig lite mer. Varför är du så svårflörtad? Yes, okej. Thank you! Tack för att du litar på mig! Kom nu, följ med mig! I shall protect you against all the snusk out there! Du ska inte sprängas! Jag lovar att du inte kommer sprängas! Jag ska skydda dig! Och hur detta äventyret fortsätter! Det får du se i nästa avsnitt av Minecraft Time! Det avsnittet kommer imorgon! Tack så mycket för att du tittade! Jag hoppas att videon var rolig. Om du gjorde det kanske du vill se en video till. Jag har varit 2 stycken till dig här. Ett extra tack till alla som like, kommentar, med mig och prenumerera på YouTube-kanalen. Det är mycket för mig och kanalen. Jag hoppas jag verkligen vet. Så vill ni ta hand om alla kings. Kommer jag tycker att ni är helt fantastiska. Så ses vi när vi ses. Hej!